massorna här nu. Va? Ska jag höja rösten? Jaha, du menar volymen ska upp. Ja, det får ni säga till honom där nere. Kan du höja lite då? Så du märks att man rollar. Ja, nu ska ni få en låt till från vårt tämligen nysläppta album. Ja, vi släpper skivor fortfarande faktiskt. De har en studio på ålderdomshemmet också. Det är en låt som heter Balance of Terror. Ikväll, va? Ja! För det är ju ändå oss ni har kommit för att titta på, förstår jag. Ja!
Vad tyst det blev. Ja, jag förstår att ni väntar på In Flames. Nej! Och minst den tredje idag med. Resten har kommit så att titta på resten, ja? Ja, sådär. Lite spridda skurar. Ja, vi ska försöka göra jävligt varma här. Så att ni får gå in i flammorna så småningom. Vi tänkte köra en låt som heter Wink of an Eye! It's pumping faster. My heart is working hard. It's been so long since last time. You are my latest award. Yeah, and it's pumping closer. I can feel it on its way. There's time for consequences. Now it's no time to make.
I'm
Då kan med en låt till, va? Ja, vi får hoppas att ni åker med 13, 17, 23 låtar till här, för att sen blir det ju ett jävla tungrock. Jag skulle vilja ha lite mer diskant i monitorerna om det går bra. Hej, hej! Ja, det är bättre. Tack så mycket. Ja, nu ska vi faktiskt framföra kvällens sista låt för Destiny. Och då vill jag inte höra några ja och nej. Vi tar den en gång till. Jo, det får faktiskt bli så. Därför att jag tänkte nu presentera... vi har två nya medlemmar med oss idag. Jag vet inte om ni har kollat in plattan. Där finns väl liksom bara tre ansikten. Ni vill inte reda på vad de heter, va? Mina damer och herrar, på tumme, Tomas Fredén! Det är rätt starkt för en kille som flyttade ner trummorna i lokalen för 24 timmar sedan. Så har vi en kille på gitarr här borta till höger. Många av er kanske känner igen honom. Han har varit ute och hittat på hyss för, tror jag. Eller? Anders Fagerstrand, även kallad Fagge! Mina damer och herrar, kvällens sista låt, Devil in the Dark. Break your glass, I've got you in my head.
Thank you.